What? 29 or many minutes? Can you wait while I'm making the next? Did you know there's a cake room here? Just have to wait 60 seconds. Ja, jag tror han ljuger så jävla hårt. Kaka. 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 Finns det knappt där uppe? Ja, kom igen nu. Come at me, bro. Vad står det förresten? Well, it isn't that good, but hey, it's a test. Ja, ställ här då. Oh. Papper. Jaha. Ja, vi tänkte likadant i alla fall. Ja, det var inte svårt, men det gick ju. 30. Då ska vi se här. Åh, den är rolig. Ja, savea då. Oj då. Det sista måste du dubbelspringa på. Oj då, på. Ramlade det första. Ja, det är bra. Det börjar bra. Åh, kan man klara det härifrån? Ja, det kan man. Måste springa på den. Det är bra. Den här var rolig, den går inte klara. Åh, hallå Mikron, hur mår du? Vad länge sedan jag hörde dig sist? Den sista går inte klara. Den här, den går inte klara. Jag är alltså nästan 100 på det alltså. Om att... Det är ett och en halv block att hoppa. Det går inte. Det har släpps också. Varför kommer du inte hit bort, Ricka? Jag har varit några gånger alla mer här igen. Men du, det finns... Ja, just det. Här kommer inte jag upp. Nej, det går inte att klara det hoppet. Jag är 100 på det alltså. Han måste ha gjort fel eller något. Det går inte att klara det hoppet. Om jag inte du hoppar och jag slår på dig. Ja, bra. Bara prata med mig. Ja, jag förstår. Det går inte hoppa dit heller. Jo, det gör det. Du måste sprinta. Jag kan så ta allting i en enda springlöda. Så ja. Ah, nära. Men han springer så till nästa andra. Du får inte slå i väggarna. Spring i mitten. Det var bra att jag stod där. Ja. Ja! Är du klar nu då, eller? Ja.
Tydligen. Nej. Nej, det är bara 150 body kvar. Nej, det är inte 150 body. Då blir jag jävligt förvånad om det är 150 body kvar. Jaha. Ja. Jag står. Ja, det gör du. Okej. Okay. Är det lugnt för jag är en jävla... Nej! Ninja. Är det lugnt för jag är en jävla... Nej, ninja. Åh, vad bra. Nej, men vad fan. Varför har du papper kvar? Åh. Det är långt nu. Käft. Det är inte långt kvar nu. Jag hoppar nästan för långt. Jaha. Va? Jag vill hoppa dit. Ska jag hoppa av? Nej. Jag ska hoppa dit ner. Nej, jag var fan där nere. Jaha. Så måste det vara. Oh, I'm a fucking ninja. Oh, jag tror jag kom lite. Oh, I did it. Ja, oh, kom då. Nej. Jag kom inte på första. Jag öppnade sin dörr. Jaha, tur för dig. Hade du klarat det? Ja. Jag tror att du slapp det. 32. Jag tycker faktiskt att det var slut. Can reach the speed of light, not if you're in water. In... Okej. Snabbt går det. Nej. Det är en seger. Det är bara att börja om. Börja om? Ja. Gick det bra? Jo. Mm. 33. Lol. Fiskespö! Vad tryckte du? Fick du också ett här? Nej, jag vet inte, det bara ploppa ut. Ja. Kasta inte rodden i vattnet. Vad ska man göra då? Inte rodden i vattnet. Ja, du ska fiska upp fisk och lägga på den. Ja. För det var lätt att fiska här. Tror du inte det är så då? Men du, sätt den på den andra pressureplaten här. Min sida. Du såg någonting på den där borta. Men du, vad fan kan du inte låta den vara där på? Så. Okej. Okay. Andra sidan. Give those back to me, står ju du. Nej, jag är lite antra. Ta andra sidan här. Fiska andra sidan. Eller är vi klar nu förresten? Ja. Kanske bara vara. Ja, okej. Ja, ofta. Det kommer musiken också. Minecraft-musiken. Oj. Okej. Okay. Oj.
Ändå ingenting. Fanns det någonting i början, eller? Jag har ingenting här alltså. Så. Jag kommer att trycka på den här knappen här. Du gjorde inte det riktigt. Tryck på knappen. Ja. Oh, nu börjar jag lagga lite också. Det var ju trevligt. Ja men nu, vad fan. Exakt samma som mig, va? Åh, för det är lätt! Jag vet inte ens vad... Eller hitboxen är på de här grejerna, om man ska vara ärlig. Ja... skit. Aha, okej. Okay. Åh! Ofta! Det är långt, så långt kan man ju toppa. Oh, vilket lag det blev! Det kan man ju stoppa. Jag bara jävlas. Lycka till, Rickard! Hallå? Det är långt kvar. Jag fick börja om på det, för han är lite lagg alltså. Men det är långt kvar upp det. Oh shit. Är du uppe? Nej. Ja, jo, jo. Jag var ju... när du kommer till glaset sen där. Jag har den vart där två gånger. Ja. Enklast är att göra så här. Du sprintar ut på det första glaset, hoppar till det andra, och sen när du fortfarande sprintar så hoppar du till blocket. Så att du stannar inte på glaset någon gång. Haha. Nämen. Game mode, för fan. Du har vunnit. Ja, har lyckats! Gjorde du? Vad gjorde du? Ja, kör då! Jag är hos dig nu. Nej, du är där nere. Hos dig själv. Ja, skitsamma, jag orkar inte vänta på dig, du suger. Kom nu. Ja. Pussy. You are a pussy. Okej. Okay. Nice. Tryck! Så. Creeper! Oh shit! Jag har massa spakar kan jag säga. Aha, green must be high and black should be low. Okej. Okay. Raden längst upp, antagligen då.
Black should be low. Den ska vara, alla de ska peka uppåt. Eller vara på, eller hur man säger, yes. De ska peka uppåt. Ja. Raden under. Första blocket ska vara, vad fan var det, grön på. Ja. Det är, alltså det är ett creeper ansikte då. Så att här kommer hans öga. Om man säger 2x2 är ju, vet du, det är kolumn 2 rad 2, förstår du vad jag menar? Det börjar hans öga. Hans öga är 2x2 stort. Så de ska vara svarta, de ska vara av då. Förstår du? Nej, jag tror inte du menar med 2x2. Alltså 4 stycken. Ja, 4 stycken, ja. 2x2. Alltså ända neråt också då, eller? Ja, i fyrkant 2x2. Ja, även neråt då. Ja, jajamensan. Och sen är det en till fyrkant då mellan hans ögon som ska vara på då. Alldeles efter ögat. Till höger då. Och sen kommer hans andra öga och det ska vara på. Ja. Och sen finns det två levrar kvar till höger om där, va? En lever. Ja, en lever menar jag. Ja. Ja. Ramen runt hela skiten, om man säger så. De som är längst ut runt allting, de ska vara av då. Nej. På. De ska vara på menar jag. Ursäkta, på. Grönt. Vilken status har alla leverar? De är på allihopa. Alla är på. Uppåt alltså. Ja, jajamensan. De två blockerna som är emellan ögonen, fast ett neråt. Hänger du med då? Det är 2x2 menar du, och så nedanför de 2x2. Nej. Ögonen. Ta det vänstra ögat. Det är blocket som är längst ner till höger. Om hans öga. Snett ner till höger från det. Alltså på nästa rad en till höger. Klicka på den och så den till höger om den också. Nu ska vi se här. Från ögat, längst ner. Precis under ögat. Nej, nej. Ögat, blocket längst ner till höger. På det vänstra ögat då. Inte det högra ögat, utan det vänstra ögat. Tänk på det spegeln kanske. Creeperansikt är likadant. Om du vrider och vänder på det hur du än gör. Ja. Så... ett block neråt och ett block till höger om det lägsta på hans öga ska vara på. Förstår du vad jag menar eller? Eller måste jag säga kolumnnummer eller? Ett block neråt, då blir ju det i ramen. Fyra. Nej, det blir inte. En, två, tre, fyra. Ja, rad fyra, block nummer fyra. Från vänster sida då. Ja, från vänster såklart, ja. 1, 2, 3. Rad 4, kolumn. 4. Det är det blocket som är längst ner till höger ifrån hans öga. Ja. Det ska vara av. Och så ska den till höger om den också var av. Ja. Och raden under. Det är ju hans mustasch. Du vet hur ett creepers ansikte ser ut, eller? Ja, lite. Lite. Jag vågar inte gå så nära dem, du vet. Nej. Ja. Kolumn 3. Kolumnen är den som är längst upp då. Rad 1, 2, 3, 4. Rad 5. Kolumn 3, rad 5. Sätt på den och tre stycken till höger om den också. Den tredje kolumnen. Tredje kolumnen, ja. Rad, vad nu jag sa. Och det ska vara alldeles under. Och hur många? 4 stycken. Yes. Rad. Och även så raden under. Exakt. Lika mycket. Jajamän. Yes. Och raden under det tänder du bara de som är på sidorna. Så de två i mitten tänder du inte. De på sidorna. Ja, du inte raden utan... Nej, nej. Raden under du just gjorde så gör du exakt likadant men skiter de två som är i mitten. Jaha.
Yes. Ja, tack gode gud. Jag måste se på den här. Ah, fy fan! Ja, det är inte så jävla lätt. Jag förstår vad du Jag menar. kommer att kolla på min sida. Okej, ja. Cake! Teleportation! Du dör inte. Jag kan Wow. springa ut så bra. Varför kan jag inte springa eller så? Ja. Tog jag rätt håll nu? Nej, det gjorde jag inte. Sicket ljud! Rickard? Kom här, tryck! Ja, roligt om man ramlar ner där du. Vad är det för potions? Instant health. Nej. Vad ska man göra? Nu ska jag kasta. Dricka sånt här hela tiden. Nej, fucking... Inte riktigt än, men snart. Oh, nej! Åh, så nära, så nära. Fitta. Det räcker. Fem stycken. Nej, men du, vad fan! Du trycker inte så många gånger då, får du inte... Talar du slut i de grejerna nu? Nej, jag tror att det finns så jävla mycket där inne, så det är inte sant, ska du se. Okej, det var nog fel. Jaha, jag fyller på det med vatten, lol. Men vad fan finns där uppe Hej. då? Oh shit. Okej. Okay. Inte upp dit, eller? Är du seriös, eller? Nej! Ja, nog för att jag är bra på enderpearlar, men vad fan. Åh! Nej! I fucking made it! Teleport. Nej, fan, du får göra det här, Rickard. Han var ju på gång nu. Varför kan jag inte... lagget. Nej! Tell på skiten då.
Ska vi dricka? Drick lite. Nej. Åh, oh, oh, vad bra. Trodde man kunde gå in där, gick sen icke. Ja, oh, chill. Lag. Ja. Hur många är det? Ska jag gå och lägga mig snart? Jag förstår det, 37. I'm leaking on my electrical cables. Jag tror det är slut snart. Okej. Okej. Ja, det är fångarna på fortet. Vad fan är allt det där? Vatten så rinner det. Åh, oh, jag ska bara stänga av molnen. De är lite jävla irriterande. There we go. Okej, okay, vad har du på din sida? Vad gjorde du där? Jag har en guldtryck till knapp bara. En guldknapp bara? Ja, ah, men du, när du trycker så ändrar sig någonting här. Vad är det som ändras? Tryck en gång till. Jag har fyra knappar här i ett zigzagspår nämligen. Jag trycker på en här för att se. Ja, jag kan ju komma till din sida. Aha, okej, okay, okej. Okay. Tryck på den här som jag står vid. Den. Du ser inte vart du är. Den. Längst upp. Mer till vänster. Eller höger. I mitten. Håll en shift för fan. Jag ser inte text. Ja, så då. Ja. Här. Längst upp. Knappen som är längst upp, det finns nog bara en. Här har jag en knapp. Ja, men det är fel knapp. Knappen som är längst upp. Det finns inte. Den är inte tillgänglig. Så. Det finns en knapp där. Nej. Jaha, det är tomt. Ja, ja, säg det då. Jag har inte sagt. Nej, du sa att du sa något annat jävla skit. Nu då? Nej. Nu då? Nej. Nu? Ja. Jag tryck på den då. Jag trycker igen för den försvann lika fort. Vilken var det jag tryckte på den då? Så. Jaha. Vart fan ska vattnet förresten? Dit ska den. Okej. Okay, knappen som är längst ner. Ja, så ja. Kom där. Okej, ja, kom igen. Åh, massa färger, vad roligt. Okej. Okay. Vad kan du ändra där? Ingenting. Förutom att det finns ljusen här. Stå på den första. Mm. Vart står du nu? Aha. Ja, vilka färger var det? Var röd först, va? Längst bort. Brun var först. Nej. Jo. Nej. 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 Ja, okej då. Tryck på brun då. Brun. Och hoppa upp. Så att du inte trycker på något annat. Ja. Vad var det sen då? Sen är det gul. Ja, tryck på gul då. Ja, inte i ordning i det här rummet. Nu tryckte du på brun. Nej, nu trycker jag på gul. Ja, men du tryckte på brun också. Du landade på den bruna. Du måste hoppa upp och ner riktigt ordentligt. Hoppa ner snett. Och så gå framåt. Ja, och så gå ner på gul. Kommer du ihåg det rummet där vi fick olika färger att trycka på? Mm. Brun var inte först, eller? Brun är först i det här rummet, ja. Men det är ju inte det du är ute efter. Läste du inte skylten i början? Nej, du gjorde det bara. Det var... Ja, visst. Tryck på röd här, längst bort nu. Utan att gå på något annat.
inte däråt då, för då måste du gå på samma igen när du ska tillbaka. Jag har sett den. Alltså då har du sett knapp? Ja. Ja, säg det då. Jag måste trycka på brun vad som helst. Vad gör du då? Så fort du trycker på den så lyser det här. Gå, gå rakt fram. På alla pressure plates. Nej. Du får inte trycka på den i början. Du får hoppa. Så fort det lyser där så är det fel. Då trycker vi på röd. Det finns en röd här. Ja, och en röd är borta. Ta den längst bort. För svart är inte den. Och jag tror svart är den. Ja, ta röd. Och så gå ett steg till svart. Mm. Och sen var det nu typ grön och så var det orange. Jag testar då. Ja. Och sen var det knapp som heter check. Och tryck på den då. Resetta det och så tryck på den mittersta röda istället. Hoppa över den första. Ja, jajamän. Och sen den mitten röd. Då lyser den här direkt, vet du. Det är nog fel. Resetta den igen så får vi testa någon annan jävla färg. Testa gul då. Ja, det verkar bra. Hoppar vi av från den. Testa den mittersta röda. Nej, fel. Reset. Och så gul igen. Ah, nej, jag hittade. Gul. Blå. Lila, svart. Gul, blå. Blå, lila, svart. Blå. Blå är här. Ja, cyan eller vad fan det är. Lila. Lila svart. Men ingenting. Gul, blå, lila svart. Gul. Ja. Blå. Ja. Lila. Fel lila, andra lila, finns två. Ah. Mm. Där har vi den. Jajamän. Märkte just det nu, för det skulle varit lila nämligen. Blå. Lila. Och svart. Och check. Ja! Ja! Cool. Jag har en jävla skylt där på väggen när man gick tillbaka.